det här är en av de roligare delarna i mitt arbete, att få komma ut och prata om det jag sysslar med och min forskargrupp sysslar med er som är delaktiga eller både som subjekt och eller objekt i vår forskning. För att forska och skriva saker som bara tillhör vetenskapssamhället är ganska meningslöst, även om det är det som tyvärr är det som premieras genom akademin för att göra karriär. Så är det ju väldigt viktigt att återkoppla och lägga fram tankar och funderingar för er. Och kunna få tillbaka tankar och funderingar. Nu kanske vi inte kommer kunna få en tvåvägsdialog här idag i den här salen. Men jag vill ändå, tycker ändå det är bra att få möjlighet att prata till grann om den forskning som vi sysslar med. Och väldigt kort först kan jag säga att jag jobbar då i Linköpings universitet som professor i vuxenpedagogik. Och den här professuren inrättades 1983 som ett sätt för att skapa en forskningsbas för folkbildningen och vuxenutbildningen som då såg saknas till stor del. Och det har varit ett par företrädare till mig som har gått i pension. Och kopplat till den här professuren så inrättade man 1990-91 på beslut i riksdagen ett nationellt program för folkbildningsforskning, MIMER, som förlades i samma miljö. Som arbetar nationellt med att skapa en plattform för folkbildningsforskare oavsett disciplin att träffas och diskutera frågor, forskning om folkbildning. Så det här tillsammans skapar den plattform som finns i Linköping. Och vi har även det som vi bygger upp basen för är ju då folkhögskollärarprogrammet som är det enda program i Sverige idag som utbildar vuxenlärare. Och som har funnits sedan 70-talet och bara finns i Linköping. Så det är den miljö jag befinner mig i, och vi är drygt ett 20-tal medarbetare som jobbar med forskning och utbildning kopplat till vuxenpedagogik. Vilket gör, eftersom vi också är väldigt internationaliserade och har mycket kontakter i Europa och runt om i världen, att vi troligtvis är världens största, eller åtminstone en av världens största forskningsmiljöer kring just vuxenpedagogik. Tyvärr dock så finns det